någonstans sen. Så, vi börjar ihop så här. Sen går vi till sidan. En ihop på två. Vi hackar. Tre och fyra. Axlar på fem. Sex. Armbågar ut. Sju. Åtta. Snabba armar. En och två och tre och vrid på fyra. Sen gör vi fötter. Fem. Sex. Hoppar. Sju. Och åtta. Sidsteg. En. Hopp på två. Tre. Hopp på fyra. Snurra runt eller byt plats där hemma. Fem. Sex. Snabbt. Sju. Och åtta. Ta tag med arm. En. Två. Ner på tre. Fyr. Korsa benen. Fem. Sex. Snurra runt. Sju. Och en slutpaus på åtta. Så, där har ni dansen. Nu får ni träna på där hemma. Och så vill vi ha in ert bidrag senast på torsdag. Kör hårt. Lycka till. Santa Claus is coming to town.